straff av vårt hus inte fixt och kvar. Jag skulle bra gärna vilja veta vad de har gjort med mor och far. Kan något människa ge ett svar? Hon sa att huset låg inte i vägen, låg inte i vägen för en soldat. Det var en omväg på några steg, men istället slängde han en grön mat. Hur kan en människa bli så lätt?